morgon mina älsklingar och välkomna till en ny vlogg. Jag befinner mig på parkeringen på dagis och har precis lämnat Elvin. Blev anfall av det där. Och nu så ska ni få hänga med mig. Jag och Michelle ska promenera en stund på morgonen. Och så ska vi såklart testa ett nytt frukostställe idag. Som vi gör varje torsdag. Så att ni får hänga med på det. Det ska bli riktigt spännande och trevligt och gott. Alltså nu är jag på väg. Jag ska bara parkera bilen på andra sidan. För att vi ska promenera här inne på den amerikanska skolan. Men jag har faktiskt på mig träningskläder idag. Förut har jag haft med mig typ så här andra ombyten. Och så nu kände jag bara, jag kan väl gå och käka. Jag kan väl gå och käka frukost i träningsläder. Det är inte direkt så att vi kommer vara blöta i svett för att vi har promenerat. Så att jag har på mig en träningsoutfit. Så känner mig sportig idag med min keps. Vad tycker ni? Okej, nu har Michelle något att säga till er. God morgon! God morgon, god morgon! Så nu är vi i alla fall på dags. Vi är på gång för att promenera. Okej, how many minutes? 45 minutes? Ja. Okej, 45 minuter. Så 45 minuters promenad, sen blir det frukost. Så 1300, alltså det här var ju sämst, 1351 steg börjar vi promenaden med. Jag ska se om jag får upp några steg här. Vänta. Jo, det var ju steg här. 6188. Jag vet inte om ni ser någonting. Men vi har i alla fall promenerat 40 minuter nu. Och nu ska jag iväg på kontoret. Michelle, you can come with me. Let me get my purse. Okej. Så vi ska köra. Vi ska åka med hennes driver som vanligt senare. Men jag tänkte parkera på kontoret för att få bensin och så vidare. Så nu är vi hungriga. Det ska bli riktigt gott att käka frukost alltså. Så där, då ska bilen få lite mat. Och jag ska hoppa in i Michels bil så jag slipper köra. Och samtidigt, jag har med mig datorn här så jag tänkte börja redigera kvällens video. Multitaska säger man, transporteras och redigera på en och samma gång. Inte illa va? Okej, vi har kommit in till Hilton. Let's buy the bread first. So we're gonna buy... Okej, vi ska köpa bröd först. Med jättegott bröd här inne. Och massa tårtor. Wow, kolla in det här. Så vi ska ha något gott bröd får vi se. Okej, nu är vi på väg in till Hilton. Vi ska äta frukost här. Och jag har köpt massa bröd. Hem, det är typ 5 kilo bröd. Michelle, är du hungrig? Are you hungry? Mm. Alltså, vi är så himla hungriga. Klockan är typ 10, så vi är lite smått bråttom. Så nu måste vi skynda oss och käka någonting. Jag vet inte om det blir buffé eller om det blir... Om vi ska beställa från meny, men vi får se i alla fall. Det ska bli gott, vi har aldrig käkat frukost här. Så att det blir spännande att se. Michelle, how's the food? Good so far. Are you hungry? Yeah. Okej, alltså vi har ju hamnat här på Hilton och vi har tagit buffé. Vi tänkte ju först beställa från menyn. Men jag tänkte visa vad jag har beställt. Jag har, oj, hoppsan. Rökt lax, kyckling och fisk, melon, potatis och någon french toast. Det är etiopisk chipsa. Lite grönsaker, omelett. Och här har vi massa typ, ja men bröd, muffins och lite av allt möjligt. Och så en blandad juice. Alltså gud, jag dör. Det här ska bli så jäkla gott. Vi är så hungriga. Så jag håller på att typ dö. Så att nu smäller vi. I am so full. Alltså jag är så himla mätt nu. Alltså jag kan inte andas. Michelle, so how much does this Hilton breakfast get? Out of 10. Out of 10. Maybe 8? Maybe 8. 8 or 9? 8. 8. Vi ger betyg 8 för den här frukosten. Alltså, it wasn't anything that was bad. Mm-hmm. Everything was good, mm-hmm. But it wasn't like everything wasn't like amazing, but it was good. Så det var bra men inget extremt, men det var riktigt gott och vi var ju hungriga kvinnor i nöd så att
Det här satt fint. Nu ska vi bara betala och sen ska vi dra airtrail. Sen ska vi bege oss härifrån. Okej, nu står jag och väntar på Michelle. Hon skulle också köpa bröd bara för att jag ville köpa bröd. Så vill hon köpa bröd. Da, nej. Men alltså, vi är så himla mätta och belåtna. Vi gav faktiskt fel. Inte 8 utan 8,5. Vi är så pass nöjda att vi till och med lägger på en halv poäng på den här frukosten. 8,5 får Hiltons buffé frukost. Så det är nice. Det är 1 minut kvar innan jag ska hämta Elvis. Nu går jag in och hämtar honom. Jag befinner mig just nu hos min svärmor. Kom hit och hälsa på över lunch bara. Jag har inte käkat, det är fortfarande jättemätt efter våran typ brunch. Nu ska ni få se. Jag ska inte åka med min bil, utan vi ska åka med en riktig jäkla racerbil. Det blir min killes Corvette och jag ska köra dagen till ära. Och i passagerarsätet sitter min dator. Så jag hoppas att jag inte ska krocka nu. Åh gud vad varmt det var här inne. Helt. Man kan faktiskt ta av locket, höll jag på att säga. Man kan ta av taket så då blir det en cabriolet. Men det ska jag inte göra, då kommer jag väl bränna mig för all sol. Men nu ska jag i alla fall dra hem. Klockan är typ 10:01. Så nu ska jag hem till min kära lilla Liam. Sitter i köret, alltså det är en av släktingarna här som har parkerat och täcker vägen, så jag kan inte backa bak. Så jag väntar på att någon ska flytta på den här bilen. För det går inte att trycka sig igenom här. Alltså herregud, jag håller på att smälta här inne i bilen. Och jag väntar fortfarande på att någon ska flytta den här bilen bakom mig. Jag kan bara säga det, när man kör en sån här sportbil, alltså man måste vara lätt på foten. Alltså så fort jag typ nuddar gaspedalen så bara sticka iväg. Man blir typ rädd på riktigt. Så att man ska inte köra om han har tunga fötter eller så. Nej, alltså, ja, man får vara försiktig i alla fall. Planen för idag nu, alltså jag börjar få lite dovhuvudvärk. Jag har typ haft dovhuvudvärk nu i typ 3 dagar. Jag vet inte om det beror på att jag behöver typ läsglasögon när jag sitter vid datorn. För jag sitter vid datorn så himla mycket. Jag har ingen aning varför jag har den här huvudvärken, om det är något annat bakomliggande eller vad det nu är. Men vi ska i alla fall hem och så ska jag såklart redigera kvällens video, som kommer vara 10 helt sjuka arresteringar, ganska kul video. Och så, jag ska väl mysa med barn, jag tror inte jag ska ut någon mer utanför dörren idag, utan jag ska nog bara vara hemma och mysa på med familjen, laga lite mat och sådär. Ni vet, vardagslivet, så inga galor och glamour här inte. Nej, så vi får se helt enkelt. Jag saknar Liam, jag har inte sett honom på hela morgonen, så att det ska bli mysigt att komma hem. Ja, det var en liten statusuppdatering. Gud hörni, då var vi i mål. Vi var hemma nu och jag ska längta så fruktansvärt mycket till att ta av mig de här tajta träningskläderna. Jag svettas i de här, alltså usch. Liam, är du hemma? Hej! Hej! Ki? Yes. I miss you. Hej älskling, Pampus. Ki? Ja? Nej! Trycker du på nicken? Ki? Ja. Okej. Hej Liam! Peace. Baby, this. Pampus, en kram. Nej. Oj, tut, säger bilen. Baby? Go. Jo. Go. Go? Ska du gå? Kom, en kram. Mm. Känslan när man kommer hem till sitt barn. Go. Sin lilla bebis. Go? Go? Okej, okay. Den är obeskrivlig. No.
Fy vad skönt att ta på sig lite mer slappa kläder. Nu är jag kokande så varm också i tillägg till det. Men nu ska jag sätta mig ner och som sagt redigera kvällens video. Men jag tänkte prata om ett litet ämne som är ganska intressant. Det är nämligen bröst. Och alltså jag måste bara säga det att efter en graviditet, eller jag, nu har jag genomgått 2 graviditeter och jag ammade båda. Så att man går ju upp, eller jag gick upp väldigt mycket i vikt, i alla fall med den sista graviditeten. Och förstår ni vilken förändring kroppen genomgår när det liksom är alltså, både viktuppgång, hormoner, alltså brösten blir ju stora när man är gravid och fylls med mjölk och sen amningen, liksom uthöjningen av sugandet. Och alltså det är mycket som händer. Men jag kan säga så här. Nu är mina bröst borta. Alltså, history. Alltså, de är gone, baby gone. Helt sjukt att, liksom, okej, jag hade inga jättepattar tidigare. Men man hade ju ändå någonting att stoppa i BH:n. Nu kan jag säga så här, att det ni ser, det är liksom, ja, det är en BH. Sen är det luft. Så kul är det med det. Alltså, det är inte så roligt, men samtidigt, alltså, man har ändå lyckats genomgå något fantastiskt. Alltså, skapa barn, alltså kunna amma dem och ja, det är ganska sjukt. Men jag kan bara säga det att till er som vill veta så är inte brösten sig lika efter amning och graviditet, vilket är tråkigt. Men som sagt, det finns ju saker man kan göra i framtiden för att få en fylligare bröst. Och jag säger så här, typ operationer och sånt, jag är inte emot det, jag är för det. För att jag menar, om man mår dåligt över en kroppsdel, jag menar, jag kan inte säga att direkt jag känner mig glad när jag ser mig själv i spegeln när jag är utan tröja. Det känns ju inget kul. Jag är ju en kvinna men utan bröst. Och det är inte roligt. Så att, alltså jag tycker verkligen att man ska göra det som man själv känner är bra för sig själv. Och skita i vad alla andra tycker. Och ja, vi får helt enkelt se vad framtiden erbjuder mig. Men nu måste jag fokusera. Jag har så här dov huvudvärk fortfarande. Jag känner bara att det blir inte bättre av att sitta vid datorn. Men jag måste leverera och nu ska jag publicera, eller på att säga, nu ska jag redigera kvällens video. Den är halvt redigerad så det är inte så jättemycket. Men vi ses på en stund. Snacktime. Jag har ju som sagt inte ätit någon lunch än. Så det blev jordnötssmör. Alltså det ser inte festligt ut. Men jordnötssmör och äpple. Det är svingott. Jag och Liam är på ärenden. Vi ska iväg på butiken här nere. Så vi promenerar här. Alltså, Liam är så himla söt. Kolla på honom. Liam, titta. Hej, hej! Ja, nu ska vi gå på butiken. Vi ska handla lite grönsaker och mjölk, inget speciellt. Tar vi oss en liten afternoon, en kvällspromenad. Det blir alltid så här att jag handlar på mig så himla mycket, fast vi ska ju gå hem. Så jag ska ju bära på allt där. Liam sitter här i bilen. Liam, bip bip. Hej! Jag finner mig just nu i gymmet och tänkte köra ett jag tänkte köra överkropp, alltså armar, rygg, mage och hela överkroppen helt enkelt. Lyssna på musik, var lite skärmfri. Jag kände att jag var för mycket vid datorn och tv. Det behöver liksom bara lyssna på musik och träna. Alltså, fy vad det luktar bajs här nu. Den andra toaletten var typ olidlig. Alltså gud, det är så skönt efter att ha tränat, det är den bästa känslan. Nu ska jag hoppa in i duschen och sen laga lite mat. Så där, då var middagen färdig och serverad. Vi har lite stekt kyckling med grönsaker, lite etiopisk mat och såser och pasta och kyckling. Så nu ska jag avnjuta en sen middag. Jag är helt färdig efter en hel dag nu och det är dags för mig att ge barnen, eller Liam, lite kvällsmat och sen ska jag hoppa i säng tidigt. Klockan är 8:30 strax, så att det börjar vara dags att runda av den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni tittade. Då ses vi igen imorgon med en ny video. Puss på er, hejdå!